Hejsan och hjärtligt välkomna, säger vänner. Idag ska vi installera Debian 13 Trixie med Gnome Desktop 46. Det finns så mycket att säga, det är bara att köra igång alltihopa. Jag har installerat Debian för tidsvinning, men det är vad jag har gjort. Så låt oss börja med att uppdatera alltihop. Sen ska vi in i source list och ändra repos till Trixie. Debian 13. Tar vi bort det här. Du kan bara byta. Så lägger vi den. Sparar. Du kan byta ut bara bokform till Trixie också. Så vi inte radera alltihop. Så tar vi en uppdatering. Nu har vi Trixie. Alltså Debian 13. Redo för Gnome 46, mina vänner. Så vi tar och installerar system. Om det dyker upp lite varningar här är ingenting att bry sig om. Det är precis som det ska. Ta och installera system. Sen tar vi och tar vår symbolink error. Vi gör ett litet skript. Tar alla fyra rader och sparar. Tar en reboot och konfigurerar GVSL. Sätter upp GVSL. Tar första alternativet. Tar andra alternativet. Tredje alternativet och högst upp. Här hade vi även Dbus. Då ska vi ta och installera och ta och konfigurera det också. Så lätt var det. Reboot Debian. Startar vi från Linux Shell i GVSL. Alltid där. Så vi installerar HiFetch. Det är ungefär som NeoFetch fast mer bögigt. Vi ser vart vi har hamnat sen genom att skriva bara HiFetch i terminalen. Att vi är på Trixie, Debian 13. Tre minuter passerat och installera tid. Där har vi Trixie, 664 Windows, 332 paket och så vidare. Låt oss installera Gnome Desktop. Det går relativt snabbt det här. 27 megabit i sekunden. Bra fart. 28 megabit i sekunden. 3:30 passerat av installerad tid. Av Debian och Gnome Desktop via Windows 11, VSL, GVSL. 2024. Där börjar vi packa upp. Det har gått 4 minuter ens. Om det inte fungerar med Gnome så fungerar det ingen annanstans. Det är fan sant alltså. Det är många som säger det. Jag tycker Arch funkar lika bra. Det är också sådär. Arch och Gnome, de är lite grann i samma klass. Men Arch eller Debian menar jag. Men om jag får välja så tar jag nog Debian ändå. Före Arch. Arch är också bra. Packar upp.
5 minuter passerade av installationen av Debian och Gnome 46. Och det är 22 grader och soligt i Sundbyberg idag, så det är skönt. Nästan lite för varmt. Man ska inte klaga. Och där börjar vi packa upp. Installera lite små program. Och sätta rättigheter. Vi kan få errors, men det är inga problem. Det behöver inte bli så. Är det på väntetid som gäller? 79%. Och där passerar du 6 minuter av inspelningstid. %90 installerat. 7 minuter har passerat. Bra. Om vi får detta errorrätt bör du inte bry dig om. Eller ni bryr dig om. Fortsätter installationen med lite program. Klart. Klistrar vi in de här små raderna. Då installerar Chrome webbrowser. Sen ska vi ta och installera Blanket. Lyssna på ljud för oss mongoloider. Spela upp en brasa eller när man sitter på kafé eller något sånt där. Det är bra Blanket, jag gillar det. Samt att utvecklaren är mycket trevlig. Ska vi sätta in användare. I mitt fall så är Adolf. Då tar vi en omstart så det är dags att starta upp Google Gnome med Debian 13. Mina vänner. Bra. Där är vi igång.
Så simpelt var det. Det var verkligen snabbt, lätt, enkelt. Så var det med det. Ska vi ta fram en terminal och kolla vart vi är? Skriva high fetch. Ja, vi styrer upp den lite med så. Där har vi Debian, Linux, Trixie. Trixie och minst 86-84. Gnome 49. 44-9. Det stämmer inte riktigt. Vi ska gå på settings. System. About. Det kan vi system details. Där har vi det. Gnome 46 på Windows 11. Och så vidare. Tusen tack för att ni har tittat. Och lycka till med Gnome. Application menu. Snabbt, lätt, enkelt. Vi får se om Google Chrome funkar. Varför skojskup? Nej, det vill ni inte. Det måste startas om. En omstart för att Chrome ska fungera. Tusen tack för att ni har tittat och lycka till mina vänner. Det startar till och med Chrome. Jag vill se ingen omstart. Perfekt. Sådär ja. Tusen tack för att ni har tittat som sagt och lycka till Sverige vänner. Ha det bra i sommarvärmen.